Någon gång måste det roliga ta slut. Det är bara ett då. Det tog inte 4 sekunder, eller hur? Det var bara några få personer här. I alla fall. Vi kommer spela här i oktober. Kom dit. Det är svårt att toppa det här. Jag tror det kommer bli lite roligare. Tack så hemskt mycket allihopa. Tack för att vi får spela här. Det här är bara ett stort spel.